Kan du komme hit og snakke litt med meg? Kan du komme hit og snakke litt med meg? Du ser at jeg vil ha kontakt. Därför jag plustrar. Jag drog dig lite på sina och drog dig på sina och bara för att se att jag ville växla ut ordet jag med vi. Hitt och snacka lite med mig. Ja du, jag vill prata lite med dig. Kan du komma hit och snacka lite med mig? Du ser att jag vill ha kontakt. Kan du komma hit och snacka lite med mig? Kom hit och snacka lite med mig. Du ser att jag vill ha kontakt.